Hej allihopa, nu är vi tillbaka med en ny video. Och i den här videon så blir det en skön. Det blir den första vårpromenaden. Det är ingen snö ute som ni ser. Ingen snö. Nice. Eller, det är inte nice, jag vill ha lite vinter men nu. Eller vår. Vår. Ska se. Så det är fotbollsplanen igen. Som ni har sett flera gånger i videos. Växtad mobildata. Va? Störigt. Yes, ja, jag ser fotbollsplanen 1000 gånger. Ja, om vår kommer att bli. Ja, ni är kanske trötta på att se fotbollsplanen hela tiden. Men det här blir typ kanske sista videon från fotbollsplanen, jag vet inte. Nej, men det här så är det slut. Ja, det är rätt tjatigt att se från fotbollsplanen hela tiden. Jag vet. Alltså, så har jag blivit mycket bättre på att strunta människor när jag vloggar. För jag är min vlogg inte en andra persons vlogg. Ja, nu säger jag mönsterbilar. Mönsterbil. Ja, så. Ja, en liten vårpromenad. Så här går man och vloggar riktiga youtubers. Det ska synas att man vloggar. Annars så tycker jag det bara det ser konstigt ut. Ja. Yes. Ja, guys. Har jag inte så mycket att säga? Nej. Ja, det är bara bli varmare ute. Oj, min mössa. Så. Och om 3 månader har vi ungefär sommarlov. Sommarlov om 3 månader. Så här ser det ut. Ja. Ja, men det var en liten kort vårpromenad jag vill göra med er idag. Gilla. Kommentera. Prenumerera. Se på ringklaren delar. Som sen i alla sidor kommer ni se fler vårpromenader. Det kommer komma fler. Ja, men hej då.